De är förstärkta på flera punkter, lastbilarna som ska frakta malmen. 100 lastbilar handlar det om med 300 chaufförer när gruvan är i full gång om ett år. Idag är den tyngsta tillåtna trafiken 60 ton. Trafikverket har gett dispens för 90 ton. Mer klarar inte broarna. Och allt ska GPS-övervakas. Var sjätte minut ska det gå en lastbil mellan Pajala och Svappavaara. En sträcka på 15 mil. Man släpper inte iväg bilar och man har övervakning kontinuerligt med GPS och annat. Så man vet att bilen inte går fortare än den ska. Den får absolut inte köra i kapp bilen framför. Vägtransporten är dock en kortsiktig lösning. Målet är en ny järnväg, men den kostar minst 10 miljarder kronor. Början blir ju på vägar ändå, så att, och det är ju bra att man kan minimera då, eller få den ner i alla fall antalet med det här med 90 tonnarna. Istället för att köra då var fjärde minut så blir det var sjätte minut nu då.